Hej, det är Dustin och vi gick på semester till Tennessee. Vi var borta i 10 dagar. Detta är vad vi gjorde. Vi såg kol, mycket kol. Vi såg dimma. Vi åt. Vi såg en show. Vi drack. Vi åt. Vi gick upp. Jag gillar inte höjder. Vi simmade. Vi såg berg. Och berg. Och mer berg. Vi hade mycket roligt. Det var allt. Tack för att titta. Hej då.